Hej och välkommen tillbaka till AstiFast och välkommen till en ny video. Idag ska jag visa er hur man gör en månlampa. Och det är en Lithophane glob som ni kan se här på bilden. Här har vi text och månen som bakgrund. Och det första vi behöver göra är att gå in till fingerverse.com och söka på LED holder for moonlamp och ladda ner filerna. Och i mappen som kommer då har vi olika filer som centerpiece, holder, key, plug, press och step 1 och step 2. Step 1 och step 2 finns det bättre instruktioner, mer noggranna, men de tänkte inte jag gå igenom. Och nu när jag laddar hem filen, då ska vi till en hemsida som heter solarsystemscope.com. Det är en hemsida där de har bra måntextures, ja, bilder över olika planeter. Gör Mercury, Mars, Venus, ja, jorden har vi också. När vi går ner här till månen, Moon, då tar vi på ladda ner, 2K blir bra. Kommer en stor bild upp här, högerklicka och spara som. Jag har redan sparat. Och sen ska vi även fixa bilden som vi ska använda. Ja, då går vi till månbilden. Öppnar upp den i Gimp eller i Photoshop. Men jag kommer använda Gimp för jag tycker att det är bättre. Och det är gratis. Jag väntar på att den ska öppna. Sådär. Här har vi månbilden. Och då ska vi dra in bilden som vi vill ha på månen. Och jag valde Gandalf. Så tar vi och väljer skalningsverktyg för att skala upp bilden. Och jag testade den här bilden förut så den kommer bli väldigt suddig. Men vi tar, ja, sådär stor. Jag tycker på skala. Och sen flyttar vi bilden ungefär dit upp. Och om man vill ha text så trycker man här på A. Så kan man välja typsnitt vilket man vill ha. Vi kan ta sans serif bold. Och sänker storleken lite grann. Så. Ska vi skriva in Gandalf. Vi kan höja storleken. Så det blir nog bra. Och vi kan även flytta runt texten. Ja, men det här blir bra tycker jag. Då tar vi och går till arkiv. Spara. Nej. Vi går till export as. Så vi kan exportera den. Då kan vi döpa filen till Gandalf. Exportera. Så väljer vi 100 på kvaliteten. Exportera. Så, då är det klart. Nu går vi till lithophanemaker.com. Och nu när vi är här på lithophanemaker.com. Jag kommer lägga en länk nedanför här. Och då scrollar vi ner till Lithophane Globemaker. Klicka på den. Och här väljer vi fil. Den vi vill ha. Jag sparar mig in på skrivbordet och så Gandalf, öppna. Då ser vi här nere bilden. Och vi ska ha fit image to spare. Jag brukar ändra till 0,2 resolution för att det funkar bra för mig och min dator orkar med. Och jag brukar ändra ner diametern också. Men det beror ju på helt hur stor du vill göra din. Sen ändrar vi här till 2,8 och 0,8. Cylinder autodiameter ska vara 3,6. Cylinder height är 20. Cylinder thickness 2. Och cylinder ledge autodiameter 36 också. Och y-shift lär vi ändra till 1. Då åker den upp på bilden. Då blir den inte lika konstig bilden. Vänta på att den ska ladda ner. Och medan den laddar ner så kan jag ju säga att jag använder de här lamporna. Det är RGB-led-bord, white yellow light, och det är med laddningsbara batterier. Och de finns på extron.com. Jag är inte sponsrad av dem, men de skulle ju gärna kunna få skicka några lampor så jag kan göra fler videos. Så där, då är den nedladdad. Då öppnar vi den. Jag öppnar STL-filen. Så där, då är bilden uppe. Eller ja, STL-filen laddad i Cura. Där har vi Gandalf och sen har vi bilden på Gandalf. Och det vi ska göra, det är att ta ner C-höjden, -20. Och vi lär lägga in centerpiece. Så open file. Jag hämtade filer, LED holder for moonlamp. Och så filer. Och så drar vi in centerpiece. Det första vi ska göra med den filen är att vi ska rotera den 180 grader. Och jag behöver även göra den lite större, så vi klickar ur uniform scaling. Så vi 102 och 102 där. Och sen ska vi centrera den med i globen. Trycker vi 0 och 0 där. Sen ska vi sätta ihop de här filerna. Då zoomar vi först in. Om ni vet ett bättre sätt för det här så säg gärna till. Så ska vi group models. Så där, du bara skriver ut månen. Och sen skriver du även ut de andra filerna. Så holder, key, plug och press skriver du ut också. Ja, då var allt. Ja, då var det här klart. Jag hoppas att ni gillar och prenumererar. Så syns vi i nästa video.